Så ni har alltså chansen att tävla om produkter för 10 000 kronor. Woo! Hissning söka till ny video på min kanal. Vi har nått 4 000 prenumeranter på den här kanalen. Alltså det är helt galet. Alltså tack så extremt mycket. Jag söker på botten av mitt hjärta. Alltså det största tack som jag någonsin kan ge. Alltså jag är så glad och verkligen så tacksam. Och jag vill verkligen att ni ska veta att ni betyder så mycket för mig. Och alltså ni gör verkligen mina dagar. Alltså jag verkligen att... Alltså ni är så fina, alltså, jag kan aldrig liksom betala tillbaka för all den kärleken och sånt, allting som ni är med helt enkelt. Alltså ni sprider verkligen så mycket kärlek både till mig och till kanalen. Så att jag känner såhär, vi måste ta firet såklart. Och jag känner såhär, ni sprider så mycket kärlek så att jag måste bara maxa sönder giveawaysna. Så nu har vi nämligen produkter här för 10 000 kronor. Så ni har alltså chansen att tävla om produkter för 10 000 kronor. Så, jag har en giveaway. Jag tänkte bara ta och visa. Jag kommer visa upp allting. Alla giveaways. Här har vi en helt full. Båda är så helt fulla. Här är en giveaway. Alltså, en giveaway. Och sen här har vi. Här har vi en andra giveaway. Alltså, du ser ju påsen liksom bara bucklar ut totalt. Men, ja, så att de här påsen är verkligen knökfulla och sagt, värdet av alla dessa produkter tillsammans är 10 000 kronor. Så att ena giveawayn är värd 5 000 kronor och andra giveawayn är också värd 5 000 kronor. Så kommer jag helt enkelt göra i dagens video. Jag kommer ta och visa upp vad som är i båda dessa giveaways. Och sen kommer jag också se tärningsreglerna för att det brukar alltid vara om lite typ såhär, om jag bara för att förklara tärningsreglerna verkligen så tydligt jag kan. Och ja, så, alltså jag känner såhär att vi måste ju ta och smälla en sån här liten grej innan vi sätter igång. För att, hallå, vi har nått 4 000. Så vi kör. Åh, hjälp! Jag trodde inte det skulle låta så mycket. Jag är typ rädd. Åh, gud. Hur doftar det på typ så här? Typ Lucky Luke. Woohoo! Vet du vad jag tycker? Jag tycker vi kör en till. Woo! Så roligt. Så det jag helt enkelt kommer ta och göra nu är att först säga alla tävlingsregler och sen så kommer jag ta och visa upp dessa giveaways, dessa 5000 giveaways. Alltså det är helt galet. Och man får också tänka på att nästan varenda grej är liksom så här lite. Så ni förstår hur mycket grejer som är i dessa giveaways. Alltså 5000 kronor styck. Alltså herregud, så mycket pengar. Men vi kan väl ta och börja med att säga alla tävlingsregler. Så att lyssna lite extra nu för att jag har varit med om så många gånger att liksom någon som har missat något tävlingssteg. Och därför kan jag inte utse den personen som vinner. Så att, lyssna noga och spetsa öronen lite extra. För här kommer tävlingsregler. Håller ni er? Men i alla fall. 1. Följ med på YouTube och slå på ringklockan. Alltså den här YouTube-kanalen. Fan, är supersäkert här på YouTube. Just den här YouTube-kanalen som ni tittar på just nu. Sen nummer 2. Följ med på Instagram. Fan, är superstar heter jag där. Nummer 3. På den här videon som tittar på just nu. I kommentarsfältet så ska du ta och skriva ditt Instagram-namn. Alltså antingen om du inte har Instagram så kan du också ta och skriva alltså kanske din mammas Instagram-namn, din systers, alltså någon familjemedlem, någon kompis Instagram. Alltså något Instagram-namn som du kommer att tävla med på Instagram. Så jag kan se att det är som samma person så att jag kan kontakta dig sen på Instagram, alltså den person som har vunnit. Och att jag kan, liksom om du är aktiv här på YouTube så måste jag kunna se att det är liksom vilken person det är på Instagram också. Ja, ni kommer förstå mig sen. Sen också på Instagram då så ska du ta och jag kommer lägga upp 2 stycken bilder. Idag när du ser den här, eller när jag lägger upp den här videon i alla fall, så kommer jag att ha en giveaway. För att jag kommer att göra så att idag kommer jag lägga upp den här giveawayn. Och den här giveawayn kommer hålla på i 3 veckor. Samma dag som den här giveawayn avslutas kommer då nästa giveaway att komma. Så att ja, det är så jag tänker på att göra. Men man får ju såklart välja om man är med att tävla på en giveaway eller om man är med att tävla på båda giveawaysna. Det är ganska samma produkter, i alla fall hudvård och sminkgrejerna. Men ja, så man får ju såklart välja. Men jag kommer visa upp båda giveaways idag. Men man får ju såklart välja vilka man vill tävla på. Eller om man bara tävlar på en. Men i alla fall, så är det bara att tävla på en. Den som läggs upp idag när den här videon kommer upp. Du ska i alla fall ta och likea den Instagram-bilden. Och i kommentarsfältet så ska du ta och tagga minst 2 stycken kompisar. Som också borde vara med och tävla i giveawayn. Och ja, alltså det är liksom själva tävlingsreglerna. Gör alla dessa tävlingsregler, då är du med och tävlar i tävlingen. Men här kommer liksom det som avgör vem som vinner. Om, och alltså den som kommer vinna är den personen som kommer vara mest aktiv. Och vad menar jag med mest aktiv? Jo, alltså den personen som, alltså,
är mest aktiv på både YouTube och på Instagram. Till exempel kommentera på mina gamla videos, kommentera på mina nya videos, likea mina nya videos, likea mina gamla videos, både på Instagram och mina bilder och sådär. Alltså samma sak där, lägger upp i stories, jag också liksom mycket poäng, eller vad ska jag säga. Tagga lite extra personer i kommentarsfältet på, alltså på Instagram helt enkelt. Tagga lite extra, jag också lite mer poäng. Alltså, ni kommer säkert på ännu mer grejer att, liksom, att vara aktiv på, alltså lite olika sätt att vara aktiv på. Men det är i alla fall lite olika sätt att vara aktiv på. Ja, i alla fall så att så är det. Och sagt, här giveaway kommer pågå i 3 veckor. Och sen kommer nästa giveaway pågå i 3 veckor. Jag kommer också skriva alla tävlingsregler i kommentarsfältet under den här videon. Och också vilka datum som giveaways kommer att hålla på. Och samma sak på Instagram, fan det är super, jag har sagt där. Så att det är helt enkelt det du behöver ta och göra för att ha chansen att tävla om dessa grejer. Men nu tycker jag att vi tar och visar upp och dessa giveaways och alltså ni ska få se hur mycket produkter det är här i. Jag vill också bara säga att det känns så sjukt att ändra den här siffran till 4. Alltså det var så sjukt. Men jag tänker att vi kan ta och börja med den giveaway som kommer komma upp idag när jag spelar in den här videon och när jag lägger upp den här videon. Så vi börjar med den här. Alltså jag måste bara säga. Alltså det är så sjukt. Ser ni att alltså, det är så galet. Så vi kan ta och sätta igång. Jag kommer bara ta liksom alla produkter som det kommer här uppe. Först, alltså, jag kommer inte kunna prata så mycket om alla produkter, förstår ni. Alltså jag kommer bara visa upp lite snabbt liksom. Sån här små diadem, eller vad heter det, spännen typ. Lösögonfransar. En söt liten necessär. Jag har också ett litet lås här. Eller alltså det är inte riktigt lås, men alltså ja, lite detaljer. En tvål ifrån The Body Shop i doften chia. Temat på The Body Shop-produkterna är just chia, så att om man gillar det så har man ju tur. Älskar, hur snygg. En sån här liten badpuff i jordgubb. Ett torrschampo. Ni får eller sån här mochi tror jag heter. Lite osäker. Man får, det här är superbra när man är på stranden. Hello summer står det på. Chokers. Ni kommer märka att de flesta smyckena är från glitter för att jag älskar glittersmycken. Så ser de ut. Och det här är också på baksidan. Så det är sådana som man har som liksom hänger lite enkelt kul här på baksidan. Lite mer rosa. Vem älskar inte rosa liksom? Jag älskar rosa. Ni kanske ser det liksom på min bakgrund och på påsarna här också. Det här är sådana här Miracle Bombs. Alltså man kan använda det liksom till allt. Till håret, till ansiktet, till händerna, till kroppen. Det här är lite kul ifrån Panduro. Det är liksom ett eget sätt som man helt enkelt kan göra smycken på. Man kan göra ett armband utav kedjor. Spännande. Ni får också... Det här är en ihopvikbar låda. Från Flying Tiger. Ni får också mer grejer här från Glitter. Som är en sån här hår... accessoar som man helt enkelt tar och sätter upp på håret och så hänger de här lite strassgrejerna ner. Hur härligt ser inte den ut? Älskar sån här när man ska iväg. Sån här lite minisizet. En typ krämgrej, en spray och en burk. En annan burk. Ni får också en klänning. Alltså, jag måste bara säga. Hur läcker är inte den här? Men alltså riktigt, jag har faktiskt haft en sån här själv tidigare, men jag har tyvärr växt ut den. Och alltså den är så snygg, alltså jag älskar att ha den här på sommaren. Alltså jag hade den 24-7, alltså hela tiden hade jag den. Det här är i storlek 152, är den här storlek. Sen så har vi ett par öringen här i en, oj, nu fastnade den här uppe, vänta, ska vi se. Så. Så ser de här ut. Också ifrån Glitter såklart. Är man chockad? Nej. En sån här fidget toy med liksom liten typ pärla kula i. Sen har vi det här. Det här är för er som gör bullet planners. Bullet journal. Det är såna stickers då man kan sätta ut. Om man vill göra det. Aktivitetsblock. Det är liksom lite olika grejer som man kan ta och, som man helt enkelt kan ta och göra. Kul att ta med sig på sommaren nu tänker jag. Ett fint kort. Stickers. Som man kan sätta på typ olika böcker och sånt. För man kan liksom veta vilka böcker det är. Ett vanligt, liksom vanligt vitt. Ett vanligt vitt block. Och jag måste också säga att alla produkter som jag lägger med här. Är såklart
helt oanvända. Alltså verkligen helt oanvända. Jag tror jag får ta och lägga upp dessa grejer här faktiskt. Nej, det gör jag inte. Jag lägger det här ner länge. Det är liksom för mycket plats här. Alltså dessa påsar tar så extremt mycket plats. Jag vill inte ens veta hur mycket det kommer att bli sen när jag ska skicka det. Men jag vill bara säga att jag betalar i frakten och allting är helt gratis. Ni kommer inte behöva betala en enda liten krona. Så här, det här är liksom en, man vill klä ut den ännu mer. Alltså liksom typ, man på stranden ska man liksom ta och knyta den runt. Jättefin. Med lite strass på. Sen så får ni en hudvårdsserie med en ögonkräm, en dagkräm och ett litet paket med två stycken ansiktsmasker. Ni får också hand and face wet wipes ifrån H&M. En handduk, ansiktshandduk. Den tycker jag verkligen om, för övrigt. Om någon som undrar. En liten sån här mandala block som jag helt enkelt kan ta och måla som mandala i. Perfekt att typ ha i handväskan. Nagelfila, älskar dessa. Ni får också ett par snygga lösnaglar. De här vill jag säga så här, var försiktig med dessa. De här har jag sett massa som liksom har alltså förstört sin hud med dessa. Men jag måste bara ta och säga att de här skickar jag med, för att alltså jag hade inte skickat med dessa om jag inte hade typ vana till det, man ska säga. Alltså, lite konstigt där. Men jag skickar med dessa för att inte att ni ska använda dessa på huden. Utan i så fall får man vara väldigt, väldigt försiktiga. Men för att ha slime. Det var faktiskt vad jag tänkte. Så att jag tänker så att det är ingen idé att slänga dem. Men om du känner så att nej, jag vill inte ha dem. Du, alltså, du som har vunnit, du får ju såklart göra vad du vill med dessa produkter. Om du vill ge bort dem eller om du vill... Om du tycker att någon bara, nej det här vill inte jag kvar, jag slänger den. Alltså det får ju välja själv. Två stycken shower gels ifrån The Body Shop. Älskar dem. Vi har lite lip balms, två stycken. Några av mina favorit ansiktsmasker. De två. En pop tube. Ni får ett paket med lite läppglans. Åh men gud vad bra, jag tror inte jag har lagt med läppglans. Ja, bra, för jag lade nämligen med liquid lip cream, lite olika läppstift. Men jag tror inte jag har lagt med läppglans. Så att det var ju superbra att jag faktiskt gjort det. Från Victoria's Secret, en sån här liquid color. Alltså den kostar 150 kronor. Jag måste bara liksom point that out. Det är faktiskt sjukt. Sen så har vi bästa grejen, alltså någonsin. Den här räddar ens liv. En sån här liten brush cleaner, älskar den också. Som ni kanske märker så är det mycket favoriter. Airshine. Jag har faktiskt en sån själv, men jag har faktiskt inte testat. Men den ser väldigt härlig ut. Berkis Illuminator ifrån Sleek. Nu börjar vi komma lite mer till själva sminket. Sen så har vi ett... Oh, vänta gud, lite kallt. Tappa någonting här. Domino. Domino-brickor. Här har vi en shower cream och en body butter. Och shower cream är typ samma sak som shower gel. Jag tror jag får sätta den här i, i knät. För alltså jag får liksom inte plats annars på bordet. En ansiktsmask ifrån Douglas. Ni får också en sleep-palett. Det här. Alltså det här är mitt favorit rouge. Finns det här i. Det här är mitt absolut favorit rouge. Det är bland annat det som jag har på mig just idag. Och jag tar typ alltid på mig den nu för den. Det är helt fantastiskt. Det här är nämligen Blush by 3 palette ifrån Sleek. Och det är färgen Lace. Jag älskar, det är puder rouge. Det har också en highlighter från Technic. Vi har så mycket som mer, vi har mycket Sleek-produkter för det är liksom ja, det är mycket, mestadels allt smink är faktiskt mestadels ifrån Sleek. Ska vi se här. Här har vi bronze block. Så ser den ut. Jag är så försiktig jag kan. Så. Och den här är färgen dark. Så har vi den. Vi har också... Vi har en handkräm. Som ni ser är mycket chia-produkter. Sen har vi ett... Bara vanliga våtservetter. Superbra. Alltså, det är alltid bra att ha verkligen. Foundation. Också ifrån Sleek. Älskar den foundationen. Alltså så bra. Grym badbomb.
Jag hoppas att det här är badet lila och blått. Alltså nej, det här är ju grönt. Jag har testat den i blå och den, alltså, den gjorde verkligen hela badet helt blått och det älskar jag. Här har vi nagellack ifrån Depend i rosa färger. Vi har också en primer ifrån Miss Beauty. Vi har, alltså ni ser ju att det är så mycket produkter. Vi har en produkt här från Sleek som är Liquid Eye Color. Det är också en rosa färg såklart. Vi har lite smycken också. Vi har det här halsbandet. Så ser det ut ifrån Glitter. Vi har även dessa tjusiga örhängen ifrån Glitter. Alltså hur snygga är inte de? Alltså riktigt. Vi har också ett litet set. Det här är nämligen set. En liten typ förvar. Vad heter det? Ja, men en sån här och en penna här i. Och för ditt lilla Monster High så har vi det också. Vi har lite av allt möjligt i den här giveawayn. Vi har också, och jag måste bara säga, vissa av de här grejerna kommer att märka, alltså extra grejer. Alltså bara för att du typ lägger med en sån sak som är prisvisande då, betyder inte att jag tar bort något annat. Utan jag vill bara ta och säga det, utan det är liksom, det är bara extra grej. Puder förresten. Brynprodukt ifrån Sleek. Vi har, och den här är färgen medium. Vi har även en Luminaire Highlighting Concealer i färgen 03. Vi har lite Kix läppstift. Detta är inte från deras, alltså detta är från Kix Beauty. Och jag vet att Kix Beauty inte finns längre. Men det är liksom helt ovanlig läppstift och de är väldigt nya. Så att, så ser man, här, det här är liksom deras vanliga läppstift. Ett rosa och ett typ lila. Det heter Vett Violett. Och den heter Kimchi, det här rosa. Och sen har vi också är deras krämiga läppstift typ. Och detta är Boohoo Chic. Så ser de ut. Till lösögonfransen som vi visade förut har vi också ett litet lösögonfranslim här från Teknik. Vi har även lite sådana bra ha-grejer. Typ sådana. Vi har lite sådana, lite puffar, lite sådana saker. Vi har även lite beauty blenders. Också lite sådana bra att ha. Vi har två stycken ögonskuggspaletter här från Sleek. Usch, det blev ju varmt alltså. Jag har fått stänga fönstret också eftersom att, alltså det låter ganska mycket från så här bilvägen, men ja, så det är ganska varmt nu, men så ser den ena paletten ut i alla fall. Och sen den andra paletten. Den här är så fin. Det här är både så här limited edition paletter från Sleek. Men alltså, bara man ser liksom förpackningen så vet man att det kommer vara en snygg palett. Alltså typ, kolla. Kolla typ den här gula, alltså. Så snygg. Så jag verkligen om Sleeks ögonskuggspaletter också. Så att det är grymt. Jag lägger med produkter som jag tycker om också, måste ni vet. Måste ladda kameran. Kameran är laddad och vi kan ta och fortsätta. Sen så har vi, nu har vi typ lite dessa extra grejer kvar typ. Så då har vi shampoo, tänkte jag säga, men nej, balsam och body lotion. Så här resa sizes, alltid bra att ha, tänker jag. Vi har också lite såna här puffar. Om man gör lite olika nageldesigns. Att man talar om olika nageldesigns så har jag också, vart är de andra då? Jag har ju med tre stycken. Ja, där. Och mitt hår liksom lever sitt egna liv idag. så här. Lite olika såhär nagelklistermärken. Sen så har vi också ett litet fint smycke ifrån Glitter. Och så det är en sån här hårklämma. Sen så har vi också en, vad heter det? Typ ett hårband ifrån Glitter. Också helt oavänt såklart. Vi har en tandkräm. Vi har också lite mer smycken här. Vi har ett litet set här med sån här pärl. Armband helt enkelt. Det är så fint. Och det här med läpparna också ju. Från Claudia som är i färgen Rosewood. Jajamensan, det var det. Sen så har vi
lite borstar. Nu börjar det faktiskt komma till botten här. 500 år senare. Ett sånt här hårband som man kan ta och sätta i håret. Lite så här typ disco. Typ. Sen har vi tejp. Och det kanske låter så här jättekonstigt. Vadå tejp? Vad har du lagt med nu, Fanny? Men det här är faktiskt väldigt bra. För det här är sån här, alltså, tejp som man kan ha. Alltså verkligen på typ allting. Alltså om du typ vill göra ett eget, alltså du vill göra ett nytt mobil, alltså fixa ditt mobilskap, fixa väska, typ på så här gummistövlar, alltså det finns så mycket olika grejer som man kan använda sån här tejp till, så att ni får också lite olika designs på det helt enkelt. Sen så får ni också lite härliga armband. Jag tycker verkligen om sån här gummiarmband, bara för att de kan man typ ta bada med och såna saker. Så det tar jag också om, så jag lade med det också. Och sen så kommer ännu lite mer extra grejer. Och det är bara snällt. Alltså lite studsbollar helt enkelt. Tänk att det kan vara lite kul att ha det. Så, det var i alla fall den första giveawayen. Alltså, herregud. Alltså, detta är första giveawayen. Så nu tar vi direkt och går vidare till andra giveawayen. Efter jag bara plockat undan det här liksom berget som är på mitt bord just nu. Giveaway 1 tar vi och flyttar undan. Och välkomnar giveaway nummer 2. Jag har faktiskt sorterat lite mer. Alltså i den här, så att det är 2 stycken olika påsar. Så att i den här påsen så har jag lite mer såhär, alltså alla produkter som inte är smink och skönhet och smycken. Och här i såhär bara smink och skönhet och smycken. Så vi kan börja med detta helt enkelt. Så jag tänker att det är kanske lite roligare, jag vet inte riktigt. Det är kanske lite olika från person till person. Men nu kör vi. En sån här klistermärke som man helt enkelt tar och sätter i håret, som ni ser på baksidan. Man tar helt enkelt och typ stryker på det helt enkelt. Likadana sån här, en sån handduk. En sån här jordgubbe igen. Vi har även de här, alltså ni märker att jag lägger med så här favoritgrejerna. Vi har även en hudvårdskedja i det här paketet också. Eller paketet, i det här giveawayen också. Med då 2 signalsmasker, en dagkräm och en ögonkräm. Ska jag testa de här serierna i en video snart, så det skulle bli väldigt spännande. Så jag kan tyvärr inte se vad jag tycker om dessa produkter nu. Men vi får se. Läppbalsam. Som sagt. The Life Saver. Så här ansiktsmassa-applikator. Smink Remover ifrån Gunnery. Våtservetter ifrån Gunnery. Citron. Doftar sumna fräscht. Vi har även Morocco Balm. Ja, det här hade dock faktiskt varit i den andra, så att det här ska till slime. Men de i alla fall. Vi har även ett par. Varför fastnar de här hela tiden? Här uppe gjorde så med andra också. Konstigt aldrig än tidigare, men sån här öringen, en liten här satt burk. Det får man även. Ni får också, alltså kolla de här förpackningarna, tressansmasker. Alltså hur söta. Tycker verkligen om dem också, så det är nice. Fina och grymma. Sån här är som man sätter i håret. Jag tänker alltid på sen med Merida, tror jag det. Som har liksom typ fixat så här i håret. Man liksom tar och typ flätar in detta typ i håret, ish. Sen har vi också sån här Airshine. Vi har lite hårrosetter. Vi har också, det här var också lite så här. Jag vet inte riktigt, alltså. Jag vet faktiskt inte exakt vilken ålder ni är, men jag faktiskt har kollat och det är lite, så här, lite blandat. Så om det är någon som vinner så kanske, oj, så har jag även med en navel piercing. Om det är någon som har det, och i leopard, hallå, hur snyggt. Så det lade jag också med. Sen så har vi en ansmask från Douglas. Alltså jag har ju sökt upp mycket, alltså allt detta blir en ögonmask. För att liksom se värdet då, det var det så jag kom fram då, så att detta var 5000 kronor styck, dessa giveaways. Nu ska vi söka upp allting då, för jag sökte upp allting. Alltså jag har inte en lapp faktiskt, för jag har liksom skrivit ner alla grejer, men då ska jag ta och söka upp de här. Vad är det som helst? Jag tar mig helt bort, varför en massa grejer, men de här Douglas-ansväskorna. Och jag tror det inte var så, det tror jag kostade typ 150 kronor, de ansväskorna. Det var helt sjukt, alltså styck. Då la jag en sån i annan giveaway också. Här har vi ett par öringar som tydligen har
ramlat av. Jag ska bara ta och sätta fast här igen. Och jag trodde inte att Douglas var så dyrt faktiskt. Men ja. Sen har vi också dessa öringen. Och det här är faktiskt i... Dessa var ju snabbt då i en snöförpackning. Men jag vill också bara säga att när jag var yngre, alltså när jag köpte det, alltså ni som är såhär ni som är alltså gamla trogna för det, alltså ni som har följt mig typ sen start, ni vet hur mycket jag öppnade överraskningspåsar, alltså tidigare från Glitter. Alltså jag tror jag fyllde år, jag tror jag fyllde 11 eller 10 eller så här. Jag tror jag fick typ 10 överraskningspåsar eller sådär av mina föräldrar. Och jag fick så mycket, så typ alla dessa smycken som jag visar nu är från typ överraskningspåsarna, nästan i alla fall, inte alla. Men då som jag gjorde då, jag har träd med, som jag sätter mina öringar på helt enkelt. Och innan så satte jag alla öringar som jag fick på det trädet. Så dessa är helt oanvända, men jag har inte kvar själva liksom lilla lappen typ som det står Glitter på. Så därför har jag lagt in här, för att de är helt oanvända och jag lite slänger dem för att det är väldigt fina öringar. Så att, ja, det är därför det är en sån packning, jag bara ta och säga det. Så de är helt oanvända, jag lovar. En sån här liten fjäder hårband igen. Naglar, lösnaglar alltså. Riktiga naglar. Sen har vi primer. Så jag precis tappade på golvet. Sen har vi också ett puder. Vi har lite öringen. Så sådär ringar typ. Små ringar. Lite nagelstrass ifrån Depend. Vi har även de här, alltså de här är så fina. Det här är, alltså jag tänker typ när man sätter upp en bulle och så sätter man en sån här liksom rakt ner så. De är så fina. Älskar dem. Från Glitter. Eller alltså de ser så fina ut där jag testat dem, men alltså jag menar så här, jag tänker verkligen framför mig en bild när man har så. Men jag har faktiskt ganska liknande och de är så fina, så jag tror att de kommer vara riktigt snygga också. Det där var i alla fall brynprodukt. Sån här liquid eye color igen från Sleek. Vi har en body butter från The Body Shop. Vi har... Jag ska sätta upp den här för att mitt hår har lever sitt egna liv, som sagt. Shower cream och shower gel från The Body Shop. Det är typ samma sak, som sagt. Sen har vi ett armband. Läpppenna från Claudia. Nej, alltså nu får jag nu ska jag bara ta och sätta det här till min bena, vart det nog är någonstans. Jag tror att det är så någonstans där i alla fall. Det blir jättebra. Vi har Bearkist Illuminator ifrån Sleek. Vi har en tvål. Jag försöker liksom lägga med lite så här samma sak på de olika giveaways helt enkelt. Dry shampoo. Så blir det så ganska likadant liksom. Men det är lite svårt att få exakt likadant. Hand cream. Det här är ett armband. Alltså kolla dessa öringar ifrån Glitter. Oh, så snygga. Så snyggt. Och vänta, det här håller på typ att trilla av. Vänta, ska jag se här. För här har nämligen typ ett litet set här, nämligen. Med ett halsband. Med... Jag vet inte, heter hon Belle, tror jag. Lite osäker nu faktiskt, men hon i alla fall. Och sen har vi henne på ett par örhängen också. Så det blir som ett litet set så. Sen så har vi också en likadan badbomb. Badbomb. Som det är i en annan giveaway. Vi har också lite naglack. Jag ska se om jag hittar det sista naglacket också. Här. I den förra giveaway så var det typ lite mer så här rosa tema. Här har vi lite mer blått tema. Så ser de ut. Och det är också tre stycken naglack i den här giveaway. Sån här gummiarmband igen. Nu kommer vi till sminket här. Så då har vi sån här, jag har inte öppnat dessa känner jag för att jag visade dem förut. Men sån här bronsblock. Vi har också, det här är faktiskt en annan dock. Men det här är i alla fall då också en sån här tre, alltså rougepalett. Fast det här är krämrouge. Jag tror att jag har en... Ja, här är en öppnad. Fast den är också faktiskt helt oanvändbar. Den är öppnad. Ska ta och visa er. Så här ser den ut.
Så ser i alla fall den rågepaletten ut. Och som sagt, till skillnad från den andra så är det där kräm. Highlighter. Men jag känner verkligen att jag har ganska mycket highlighters i dessa giveaways. Bara för att jag älskar highlighters. Och läppprodukter har jag mycket också. Lumine Highlighting Concealer. Ett sånt här liquid color igen från Victoria's Secret. Krämigt läppstift ifrån Kix. Vi har också deras vanliga, exakt samma färger. Så don't worry. Sen har vi även lite sån här nagelklistermärken. Som det också var i den andra giveawayn. Så ser de ut. Sen har vi tandkräm. Vi har också balsam och body lotion. Och sagt lite extra grejer. Pennmässare, extra grej. Sån här också. Alltså sådana saker har inte jag liksom räknat med i 5000 kronor styck per giveaway. Utan detta är liksom bara sagt extra grejer som jag bara sagt såhär. Nej, de behöver inte kosta någonting, känner jag. Armband. Och som sagt, alla så giveaway, alltså för dig som vinner, allt detta är helt gratis som sagt. Jag vill bara verkligen ta och påpeka det att om du vinner, du behöver inte betala för några produkter, för någon frakt eller någonting, utan det är jag och min stackars plånbok som får stå för det. Så att jag tycker faktiskt inte man ska ta och låta följarna betala när det är faktiskt en giveaway, om man vill faktiskt ta och ge bort det. Sån läppset igen. Älskar det här. Så det här är det bästa som finns typ. Alltså det här är världens finaste palett. Jag har faktiskt på mig den idag. Oj, fel vad jag har gjort om ju. Jag har faktiskt på mig den idag. Här längst in vid ögonbrån här. Det är nämligen en palett ifrån Sleek. Det här är dock använt så att om den ser lite ja, så där ut så är det därför. Så här ser den fall ut. Det är då alltså 3 stycken krämskuggor och 3 stycken puderskuggor. Den här vita som jag har, det här är min enda skugga som jag har använt. Och jag älskar den. Det är så fint att ha här inne i ögonvrån. Alltså jag älskar verkligen. Alltså det är liksom så här verkligen typ min go-to look. Alltså jag älskar att ha det. Det ser så fint ut. Och sen så har jag också en likadan palett som ni såg i den tidigare giveaway. Så det var i alla fall allt smink och skönhet. Och gud, jag tror att giveaway är klar. Men såklart det inte är. Utan vi har ju typ kommit halvvägs. Så vi har en till på så här också att gå igenom. På samma giveaway. Papptube. Vi har såna här magnetiska. Jag sätter helt enkelt ta magneter som man kan sätta upp på typ kylskåpet. Och ska man helt enkelt ta och det är som typ ett litet kem. Så man kan ta och sätta upp någon teckning eller något foto eller någonting. Jättefint. Det här är det bästa. Alltså när man ska iväg. Det här är nämligen en tygpåse. Alltså det är så bra. Jag kan verkligen ta tips om att man ska alltså köpa en tygpåse. För att alltså det. Jag går typ alltid runt med det. Alltså hela tiden. För att alltså jag tycker det är så bra faktiskt att köpa just tygpåsar. Här har vi en sån som ni såg förut. Fast det här är i beige. Och det är en sån här strass också. Det här är dubbelt så stor. Det är bara att ja, den är liksom vikt. Men jättefint att ha liksom typ om man har bikini eller baddräkt eller någonting. Och liksom helt enkelt bara ta och vira den här runt höften helt enkelt. Vi har en bok. Som är med, jag tror det är med sidor där. Jajamensan. Så jag tänker att jag ska skriva någonting. Det är så bra att liksom typ ta och liksom, alltså, skriva ner saker så att man inte ska glömma det. Det är så bra. En liten emoji i snigel. Vi har också jag tror att det heter silly string eller något sådär. Så jag tänker att jag tar och drar det helt enkelt. Sen har vi ett kort. Ett sådär sommarkort. Och sen har vi även 3 stycken sådana här små necessärer. Som ni ser. I 3 olika storlekar. Och man kan också ta bort den ifrån liksom, den här kedjan som jag sitter på. Vi har även en liten burk. Rosa, såklart. Sen har vi en liten plånbok. Vi har en ring. Alltså en fidget har jag sådär.
Sen har vi också en stor, oj nu hamnar jag snära. Sån. Vi har också en sushi bit. Och detta är alltså iron on pad som man riktigt tar och stryker på kläderna. Ett målarblock med frozen. En kalender. Allt är bra, alltså älskar att planera saker. Sen har man kastat på böckerna som är andra givor också. Klistermärken med snobben. Vi har också en likadan klänning, också i storlek 152. Så ser den ut, också, alltså likadan klänning som är andra, samma storlek och allting. Sen har vi också lite sån här tejp som visar det i andra giveawayn. Så ser dessa ut. Lite blommor, lite så här, lite olika mönster helt enkelt. Och sen, sist men inte minst, som det var i andra giveawayn, som jag också avslutar med i andra giveawayn. Och det är lite olika studsbollar, 5 stycken i den här giveawayn också. Så det är allting som är med i dessa 2 giveaways. Jag inser precis att den här videon kommer bli säkert över 30 minuter lång. Och jag har verkligen försökt dra igenom alla grejer alltså, så snabbt jag kan. Med tanke på att jag ändå vill så här, hitta fokus liksom, så att ni inte ser alla produkter helt suddigt. Så att jag hoppas inte det blir för suddigt. Men ja, i alla fall så har jag sett alla produkter och jag har tänkt titta om den här videon. Och som sagt, glöm inte då att alla tävlingsregler finns i beskrivningen. Jag kommer också skriva vilken tid som jag säger alla tävlingsregler i den här videon. Jag ska bara ta backa innan jag visar den första giveawayn. Och sagt, Fanny Superstöjta på Instagram. Det är också där som giveawayn kommer att helt enkelt ta vara. Och jag vill bara säga ett stort lycka till. Och jag vill verkligen sagt ännu en gång säga tack så extremt mycket för 4000 prenumeranter. Alltså det är helt galet. Så att jag vill verkligen säga ett stort tack. Och som sagt, nu hoppas jag att ni kan ta njuta av dessa giveaways. För att det förtjänar verkligen alltså, så mycket. Så att 10 000 kronor i giveaways. Varsågod, här, nu har ni chans att vinna alla dessa produkter. Så i alla fall, Fanny Superstöjta som sagt på Instagram. Gå in och tävla där. Ja, jag vill säga att ni får en jättebra dag. Så att om ni gillar videon, tumma upp, skriv i kommentarerna. Och glöm inte att prenumerera, så blir jag jätteglad. Syns i nästa video. Hejdå! 4000, alltså det är så sjukt! Love you!